Ja, det är Göte. Nå, senare, senare, ja. Ja, på måndag. Mm. Ja, visst, visst, det går bra. Ja, vi säger så. Ja, hej då, hej. Ah, det är nya Nokia. GOF-358. Mobilchip under nageln. Svindyrt. Mm. Har du Örjan? Men tjena du. Ja, nej det är ingen fara. Nej, vänta till det. Vi sa 21 000 plus moms. Ja, just det. Nej, det går bra. Okej. Okay. Ja, hej, hej. Ericsson VPH 55. Högtalarchip i örat. Mikrofonlur i näsan. Äckligt dyrt. Men vad fan? Vad är det där? Jag fick ett fax. Åh, oh, fan!